Det skulle ju bli jävligt svårt att lita på linjen efter det här. Det gäller bara att få Johannes att lita på mig istället för Melissa. For something good, for paradise, why don't you try? You got a feeling, what if you could? In paradise, just try to hurt me now, alright? For something good, for paradise, just try to hurt. Välkomna till Paradise Hotel. Vi har alltså fem stycken par. Och vi har Petter som är singel. Du vill inte byta. Nej, jag vill inte byta. Jag vill byta gärna. Planen är att jag ska vara med Johannes. Vi ska ju försöka få ut Andreas då. Gracias. Du får fritt välja vilken tjej du vill bo med. Jag tar Lin. Jag vet att det här bara är en del i spelet. Du hittade en partner till slut. Jag tycker ni ska få chans att lära känna varandra lite bättre. Där ska du och Lina få gå på en lyxig dejt idag. Ha det så mysigt. Oh. Jag var helt säker på att brevet i morse var till mig. Men nej, så blev det inte riktigt. Det var Petter som fick det och han skulle iväg på dejt med Lina. Det kändes väl sådär. Jag trodde att det var jag som skulle få en uppdrag. Och så att jag kunde röra om lite i grytan. Ja, vi har varit instängda så jävla länge nu. Alltså jag börjar få panik här. Alltså. Lyxig date med en vacker tjej. Kan inte bli bättre. Fan, typ 12 timmar eller någonting. Jag tror det sved för Andreas faktiskt. Jag tror att han hade kanske räknat med att han skulle få någonting. Men så blir nog lite besviken. Mina förhoppningar är att det bara ska vara lugnt och skönt och att vi bara kan sitta där och lära känna varandra och att det inte ska komma några liksom tråkiga nyheter eller något sånt där. En brevfri dejt, det är vad jag vill ha. Med Petter. Hur känns det? Hur känns? Det är lugnt. Härligt. Gud vad mysigt. Verkligen oss. Ta kampanjen. Vi tog beslag på Henrik. Det är klart. Nu, ute bevis. Man är mys. Klarar jag inte detta så är det riktigt många minuspengar. Så jag vet hur man kör alltså. Ja. Tack. Skål för den första dejten. Jag tror inte han kommer få det. Men det får inte få. Jag tror Lin och Petter kommer få ett uppdrag som kommer röra om i grytan. Mm. Alltså? Ja, vad skulle det vara? Det vet jag inte. Vad kan de röra om i? Men de får ändå gå på dejt. Det händer alltid någonting på en dejt. Fan, ni är ju lugnt för ni har ju era par liksom. Det verkar ju på valen inte vara så lugnt. Vad menar du? Ja, jag menar att det är fan första dagen bara. Pam, alltså pam, direkt. Ja, du menar att allting blir ändrat? Sverige kommer inom tre dagar har någon åkt. En kille åkt. Inom tre dagar.
Vad tycker du om Johannes då? Jag pratar lite med honom. Ja, men jag har inte pratat så mycket med honom. Men jag känner mig nog säkrare med honom än med Manuel. Mm. Så jag kan tänka mig att försöka byta. Men tänk om Johannes blir sur. Nej, men alltså, det tror jag inte ändå. Men för våran skull, för din, alltså, vi gör den pakten att vi försöker byta. För jag tror det kommer rädda både dig och mig att vara kvar. Men ska vi göra det? Ska vi försöka köra den pakten? Och hur ska vi göra det? Jag tror inte det är några problem. Jag kan gå och snacka med Johannes. Kolla av läget med lite. Men du har redan pratat med mannen man känner för mig och han var osäker. Ja. Ja. Så jag ska bara kolla vad Johannes säger. Vi gör så. Hur känns det nu då? Skönt att vara härifrån då? Ja. Jätteskönt. Det är så himla mycket dramatik hela tiden. Hur känns det själv? Känner du dig trygg? Det känns bra. Varför tror du att alla vill ut Andreas? Alltså det är för att han... folk tycker anser att han är oskön och så. Tror du att det hade ganska mycket med hur Andreas var? Tror du inte att det hade väldigt mycket med att de ville ha kvar dig? Och så tänkte de så här, vem vill vi minst ha kvar? Liksom? Jo, det är klart. Alltså, jag kommer bra alltså de kanske inte tycker så illa om Andreas som de säger att de gör. Men jag valde inte mellan killarna, jag valde tjejer. Mellan tjejerna. Ja. Jag fattar inte att alla killar verkar vilja ut Andreas utom du som var tvungen att välja bort Andreas. Nej, jag vet. Folk försökte ändå spela genom mig lite så här, att passa på att få ut den killen som de tycker är oskönast. Så jag göra det genom mig, att jag har chansen liksom. Det tråkiga är, han verkar ju vara liksom en trevlig kille när han väl pratar. Det funkar ju så här, alla använder alla. Och man kan inte lita på någon. Så att du får lita på dig själv. Han låg med fötter mot väggen och såg mig natt. Hur är det? Va? Nej, men först här lägger han sig om mig och håller om mig. Jag klarade 4 sekunder så fick jag total panik. Ja. Fan vad du tar för dig. Okay. Jag bara, rör mig inte. Han sa inte det, man bara... Jag bara gick det med ljudet och han bara, ingenting så här. Han bara, hon sa att hon inte ville ha sex i tv. Han bara, ska fan byta tjej. Nej, jag visste inte ens att jag skulle ta i mig. Jag fick panik. Jag och Johannes är inte nära någonstans. Vi klickar inte, vi pratar inte med varandra. Så jag vet inte, så jag är fett osäker. Jag vet inte vad jag ska göra. Mm. Jag kan inte lita på någon liksom. Jag kan inte lita på honom. Mm. Men jag känner att... tänk på, jag valde sist också. Jag har inte valt den, så jag känner mig... Vem har du valt den du först? Dig. Har du? Mm. Jag tycker att hon är en trevlig tjej. Ser bra ut. Ja, förutom hennes utseende så gillar jag hennes sätt. Det är samma sjuka humor som jag. Det finns lite anledning där. Alltså, vi klickar. Så jag är glad. Jag blir glad när jag ser henne. Planen är att jag ska vara med Johannes. Det gäller bara att få Johannes att lita på mig. Så att han vågar ställa sig bredvid mig istället för Melissa. Vad har han gjort? Jag kröp till badrummet i morse. Gjorde du? Så dåligt mår jag. Varför kröp du för? Jag och Emily är exakt likadana. Vi har varit med om samma saker. Vi är båda utländska till exempel. Och vi har mycket gemensamt. Nästan allting är gemensamt. Vånar mig fortfarande. Var är lungan? Typ här inne. Där under. Där. Jävlar, jag känner ju den. Alltså jag känner din lunga här. Nej, jag ska inte vara muskler. Min tjej är den bästa tjejen jag skulle kunna ha i det här huset. Du måste köra ärligt från början. Du måste lita på någon från början. Mm. Jag menar, går du in med tanken att du ska liksom köra någon sorts... liksom falskt spel, då kommer det inte funka för dig. Mm. För folk ser igenom det här. För det är det enda folk tänker på. Hade det varit vardagslivet då hade inte folk orkat bry sig. Men här är det enda folk tänker på är vem som är ärlig och vem som är falsk. Jag förstår att det kan vara bra att ha en pakt. Att det kan vara bra att ha människor som funkar på ungefär samma sätt. Mm. Men det är ändå med din partner du ska köra. Nej, det är för. Men jag kanske är skitbra på att ljuga. Ja. Försöker göra mig osäker. Vi är precis i början av spelet. Och än så länge känns det jättebra med Petter. Men vi får se hur det går. Mm.
Champagne. Champagne. Lite god frukt. Kolla på solnedgången. Fan, vad fint det låter. Ligga i säng. Okej, är du beredd eller? Ja, give it to me. Na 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 na. Pa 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 pa. My poker face. Da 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 da. My poker face. Fick ni något uppdrag? Nej. Ingenting. Alltså jag lovar ingenting. Det är som går. Vi fick ingen brev, ingenting. Blir det inte en buss på kinden eller? Alltså man hånglar loss liksom som man säger. Fan, du ljuger. Nej, jag skojar. Ni har ju hittat era killar. Även attraktionsmässigt så. Jag kan absolut inte säga att jag har hittat honom attraktionsmässigt. Men jag behövde lära känna honom. Jag alltid hade täckt över brösten. Men så har jag upptäckt att så har det faktiskt inte varit. Åh, oh, ser ni? Oj. Nej. Jag vänder. Nej, kom till mig. Kom till där. Nej. Uff. Oj. Han tog mig att gå runt, väck. Nu är det en sorts bra och lite ostigt. Dålig grej, eller? Var det dålig?